God afton. Nu ikväll har den första vågen av de förorenade översvämningarna nått ut i Östersjön. Med en mängd av kemikalier som följer med hotas svenska vatten och stränder. Ja, det är mer eller mindre en miljöbomb som nu har nått Östersjön. Hundratals reningsverk är översvämmade och dess innehåll har runnit ut. Olja och kemikalier i mängder följer med. Början av den första vågen har nu ikväll nått Szczecin. I Wrocław-området som drabbas hårdast av översvämningarna beordrades ikväll evakuering av delar av staden Lenica med 100 000 invånare. Läget där har nu stabiliserats, vattnet stiger inte längre. Svenska räddningsverket nådde också idag fram med två av sina långtradare lastade med länspumpar. Imorgon går räddningsverkets personal igång med sitt arbete här i Wrocław. På flera håll i Sverige har skogsbränder härjat idag. Den mest omfattande utbröt i Sandsjöbackaområdet norr om Kungsbacka, där omkring 50 man från fem brandkårer sattes in i släckningsarbetet. Även en helikopter var på plats för att vattenbomba området. Branden är nu under kontroll. Den politiska krisen i den bosnien-serbiska republiken har förvärrats. Presidenten Biljana Plavsic har uteslutits ur regeringspartiet. Natten till idag röstade det regerande bosnien-serbiska partiet SDS för att utesluta president Biljana Plavsic. Hon utkämpar sedan flera månader en maktkamp med de hårdföra serbledarna i huvudstaden Pale. Plavsic har anklagat den bosnien-serbiska ledningen för korruption och till och med hotat att gripa den för krigsförbrytelser anklagade för detta presidenten Radovan Karadzic. Stora delar av den bosnien-serbiska ledningen kräver att hon ska lämna presidentposten och nu har hon alltså uteslutits ur partiet. Hon ses som en förrädare av bosnien-serberna och isoleras allt mer i staden Banja Luka. Till Pale vågar hon inte åka. Samtidigt trappas spänningen mellan de internationella styrkorna och bosnien-serberna upp. Efter att brittiska styrkor för 10 dagar sedan grep en misstänkt krigsförbrytare och dödade en annan i staden Prijedor har utlänningar angripits ett 10-tal gånger. Senast igår skadades en amerikansk soldat i ett sprängattentat i Prijedor. Och SFOR-styrkorna svarar nu på provokationerna. Igår eftermiddag utförde italienska och franska soldater en styrkedemonstration utanför Radovan Karadzics bostad i Pale. Bastuklubbar för homosexuella män förbjöds i Sverige för 10 år sedan. Men nu trotsas lagen av Riksförbundet för sexuellt likaberättigade, RFSL. Snart öppnar en illegal bastuklubb i Stockholm. Idag startade Stockholms homofestival för 21 året i rad. Bland annat blir det teater, filmvisningar och karneval. Men festivalen har politiska budskap också. Bland annat vill man få bort bastuklubbslagen, som är ett förbud mot lokaler där människor träffas bara för att ha sex. Vi tycker att den är ett hinder i vårt hivpreventiva arbete. Och så tycker vi att det är en morallagstiftning. Och som en protest mot lagstiftningen tänker RFSL driva en bastuklubb under festivalen. Vi ska ordna ställe där man visar porrfilm, bedriver säkert sexinformation och kanske kan man bada bastu där också. Men kommer ni att begå ett lagbrott under homosexveckan? Det överlämnar jag åt andra att bedöma. Sport vid friidrotts-SM i Sundsvall slog Kajsa Bergqvist idag det 12 år gamla svenska rekordet i höjdhopp med 1 centimeter. Den nya rekordhöjden är 1,95. Vädret imorgon, södra Götaland, får växlande molnighet och någon regnskur, 20-24 grader. Norra Götaland, Svealand och södra Norrland, mest vackert väder och 22-27 grader. Norra Norrland, soligt och 21-26 grader, längst i norr tidvis mer molnigt och 16-20 grader. Det var packat med folk på Skansen ikväll. Anledningen var den mannen ni hör i bakgrunden här, Ulf Lundell, som får avsluta den här rapportsändningen.